Idag är vi på besök nu i Utamarchen och kan du berätta kanske? jag växte upp i Sundom eller Söderfjärding kollar vi. Jag är grymt chillna med i Sundom eller Söderfjärding. Och jag är Söderfjärding. Det var grymt viktigt att vi växte upp där. Jaha. Och Marianne har sin störst del i Nordsläkten och har större släkt. Hon är Söderfjärding än vad jag har, så att hon har ju fadrinta honom och så. Ja, och Nysanda. Ja, ja. Och vi har hamnat hit. Ja. Och papp heter Ture. Ja, hej. Vi är ju på hans gård vi är, som han köpt att de flyttade hit. 2003 var död han. Ja. Så vi tog ju vejet 82. Och förr var vi ju i Sverige då från 73 till 78. Då flyttade vi ju hem och bytte det växthuset. Ett växthus som vi lagat till 78 och började med trädgårdsnäringen. Så har jag gått på under 10 åren. Och vi bondade ju på en 15 hektar odla mark och en 15 hektar skog. Och då har jag skogen åter i Söderfjärden. Vi sålde ju hemmanet där till Marianna, sin kusin. Det var för långt i körmillan tycker jag. Men just det med förtroendeuppdragen har så att det var för mycket. Ja. Det var för lång väg nå till körmillan. Ja. Så att, men ni har kärrstugor där. Ja, vi har tid vid all helg. Och mitt i veckor. Det var mitt i veckor kan ni vara. Så vi räknar nog vi nog en 50 gång och var sommar är vi ner till villorna. Det är stora lägenheter är för och det är ju... Om man läser historien så har jag varit en stor bondgård och en stor jordbruk som har flera lägenheter som är idag. Vi kallar han för Storhaj. Han var skeppsredare. Så han hade ju planer att gräva upp Närpeså ännu mer och bryta in skeppen i Närpesåen. Så att han hade grymma planer. Det var nog... Till förra gånger. Det var ju ganska lång väg nu från Söderfjärden till... Till Utarmarchen. Jag menar det ju. Ja. Han pedarna om mycket då. Det är en postbuss i Ekartå. De mest pedade. De pedade på. Han gjorde dem här. Jo, han sa att det var. Och jag kör buss. Ja, Martin, vi har en bil. Vi tar hellre att vi börjar frejsa. Så det är också bra att då Martin steg upp kända grindan så kom ju Västerås bussen. Men då var han just granled. Och sa att du går ta bejda upp mig upp från för jag kommer med Västeråsbussen, men han går ta bejda en stund. För ibland kom det till lek, men ibland så går han ju stå bejda. Och då källgan i bussen brukar säga det. Vad bejda vi upp? Vad står vi sedan och väntar upp? Jag väntar upp igen som har varit i Freja och så tittar jag vårt. Det ska du göra idag. Nej, det ska du kunna inte göra idag. Det var ju på 70-talet. Jo, vi hade ju en... Samma Gösta och så var jag ganska humoristisk. Ja, vad hemma var det upprejda. Så det var ju någon som kom ju kanske nog innan lite avgas i bussarna. Ja. Så de tantot som hade varit i stan och var hemma, på väg hem med bussen. Vi kom till Sörden så sa hon, Gösta, hörru Gösta, ska du släppa på mig över centralbutiken så jag får stiga ur och ta lite frisklov. Jag börjar med lite våld så länge vi får upp till nästa Sörden. Ja, sa Gösta, nu går det bra. Steg hon ur och de måste ge ut och så skodde hon tillbaka. Gösta, du var i Lomjemen och tog. Nej, sa Gösta, lömnar vi nej, ni såg det så länge rör på oss. Jag är begravd. Jo, det var det. Jo. Nej, det var nog bra. Jo, läs det. Det är nog bra. Jo, det kommunala tåg. Mycket förtroende uppdrag. Jo, jag har ju som... fullmäktige, stadsfullmäktige. Jag sitter in i perioden och stadsstyrelsen sitter jag med och andra perioden. Och här nu tycker jag var givande att det går ju trögt inom kommunen. Någonting kan man ju nog påverka förstås. Så nu ger det ju en hel del nu. Och helt om man har sakkunskapen inom jordbruket och trädgårdsnäringen så och är ju väldigt viktigt för Närpesta och då är trädgårdsnäringen. Så vi säger att det är som och här får jag ju bevakat via USB och SLC som jag sitter i och påverkar stat inte på deras beslut. Så att det är nog många, i princip har jag nog vaktat nu, jag är 3 jordbruksministrar jag har varit med och vaktat och gäller jordbruksfrågor. Nu har jag försökt något att komma fram via SLC förstås.
Nå, hur är det, tror du, om du far till Helsingfors då, så det, talar det mycket finsk till dig? En del nog. Och här går nog, jag slarvar ju och går, jag säger, jag lär mig, det finns, jag kan lära mig i Sverige, så att jag arbetar tala med finnar på Fagersta bruk, så. Ja. Sitt i sig då, men nu är många av de som är duktiga på svenska nu, vi är här nu. För vi har ju ett ordentligt evenemang i riksdagen, trädgårdsnäringen i maj, så, som vi är på. I princip tar vi nog allvinna som kommer, jag är från svenska Österbotten, tar det nog svenskar. Då får vi svara. Och kan ni det, så lägger vi över så gott vi kan. Mm. Så nu kommer vi till rätta med det nu. Kommer ni till rätta med närpespråket där eller? Nej, det är nog svårt. Det är klara det. Måra vi nog testar och de vill ju höta vi där med. Så att det är som skrift här nu ibland. Jaha. Så vi har svårt med vid närpes. Eller som man talar i sin dialekt in hela tiden. Ja. Så vi ska slå om. Ja. Och låsa brytarna lite bättre. Då är det nog färdigt. Ja, men närpespojkarna, jag minns från tekniska skolan, så ja, de talar nog sitt språk. Jo. Det har vi gjort. Ja, nu gjorde vi det. Vi var i Dragsvik och nu var vi under Stugungen. Innan vi slutade först, det var Helsingforsaren och nylänningar. Så nu kunde det närpeste åt och vi slutade. Säkert. Jo, det var väldigt skrivet och rätt. Mm. Påverka i och med att vi var så där mycket. Mm. Nej, då jag började på yrkesskolan på 50-talet så alltså 19, inte hade det 100. Nej, ja. Så gav vi ju. Så... Då försöker man nog bjuda delarna lite, för det var nog som när lite kämman till tal såndomspråket i stan då. Jo, men idag har jag varit alldeles, det är lite premium på det till kunnin dialekt idag. Jo. Nej, men man, om du bara skoddar på, vi skoddar ju mycket Sveriges TV, alltså det är ju otroligt vad dialekt det alla nyhetsreportrar lägger på där. Ja, det är som, reagerar på det. Ja, alltså det är otroligt vad kommer, de har mycket dialekter i Sverige och så att det är som... De kör nog bara helt koll på det. Mm. Märkligt nog hur det kan vara. Bra att de håller på det. Jo, det är nog som intressant dialekt. Mm. Men nu hade jag svårt att jag flyttade hit i början en åt och morgonen började tala om stjotronen. Stjotrona? En gång till. Stjotrona? Jag hade plockat stjotron. Ja. Jaså, hjortron? Jo. Jaså? Jag sa att finns det ju naturligtvis när stjotron i skogen lite. Så. Och nu var det mycket tårde roligt. Då reagerar vi. Jo, när jag bodlade med att när man närpespojkar jag nog i stan så när jag gick i skolan. Jo. Så jag klarar nog en asonär. Jo. Jag kan ju tala med mig. Jag brukar säga tjänare förra honom. Alltså i fyrtran hon. Det var bara om fyrtran hon. Men hon kommer ju någon närpesor för honom antar jag. Men han sa att han tar sig nog äldre fötran. Då tror jag att jag aldrig har haft. Nej. Nej. Så finns det några ord som du kan inte ända på. Nej, hej. Men många dialektala ord så säger jag nog mer än ett högsvenskt. Som till exempel att ha lejdo. Jo. Då har man ju fruktansvärt lejdo. Jo. Ledsamt. Ja, det kan ju ha mycket hejt. Nej, så med under boken är som Lars Eriksson har lagat och källningen till Vopuffa och tågperrongen. Då han förklarar det på helsingforska att Vopuffa av tågperrongen och för ner på spåret. Ja. Och på närpes var oho. Ja. Som, jag behöver inte förklara det med. Ja, nej. Jag är säkert alltid. Ja, så. Ja, så är det. Och vi sen talade ju om nötse och vi talade om föjse där. Ja, precis. Så det så. Ja. Nej, nötse skulle jag nog klara. Jo, det här är nog vidare känt förstås. Men cykling då? Vill du så pe? Eller pedes är det mycket. Men här som vi talade om, grindspelet. Ja, från gammalt. Riktigt gammalt. En orättigt. Det här är ju... Men säger du rätt sätt? Pede. Nej. Eller grindspelet. Ja. Det ska vara brant. Ja. Det ska vara brant. Nej, men tantarna med just det som vi bekant med i USA så är ju jag nog. Det har ju mer, det är riktigt gamla orden. Ja. Och närpes. Mm. Så ibland så hoppar man ju nog till att det kommer riktigt. Ja, jag har hört upp lite. Ja. Som inte kanske vi använder redan. Det var ju nog bra ända idag. Ja, förstås. Jo, absolut. Jo, men det utvecklades nog ganska lokalt. Ja.
dialekterna för att inte vara radio och tv och det och inte så bra kommunikationer som idag, men det var nog liksom mer inblandad i dator. Jo, nej, klart. Och de unga får ju till skolor och det. Ja. Men roligt, jag är nog som tandskådde på själv, jag är nog här ibland och så står du skriver på telefon, på det är sms och tar det. Ja. Det går mycket fort att skriva på dialekt och du har det som jo. Är mycket mindre ord. Ja. Och kortoven alla där. Vi har nog börjat använda lite dialekt och i med tv-verksamheten som man skriver åt varandra. Nej, men det var. Nej, vi var inte känna att vi har när tv och att det inte gör vad folk är. Vi talar dina bättre i tutan. Nej, no, på nej just det. Bara rent dialekt. Ja. Det låter som så konstigt ut. Vi säger, men gud, kan inte det tar ska ta ord. Kan inte. Kan inte ett språk. Ja. Ja, precis. Men se Maria, hon som leder åt oss så tar det ju bättre. Hon försöker ju. Hon försöker ju hon. Så det var ju lätt att du kan hålla in på att hon inte gör det. Ja. Jag brukar vara så att lyssna lite. Nej, vi använder nog dialekt. Jo. Det är nog här ibland, ja. Det vill nog vara. Blandas. Men att det är nog så det. Det beror på vem som intervjuar nu och mycket det som rans här. Men det vill nog vara det, då är ju mycket det jag har varit intervjuat, så är ju gäldnäringen och tog det, och då vill man ju nog som, det var nog i det högsta var automatiskt. Det beror ju på då vem man lagar programmet för. Jo. Alltså ska sändas i statliga tv, jo, så då, kanske du behöver frisera språken lite. Jo. Är nog synd vi har någon som vill ta över sig. Ja. De har nog sett det på eget håll och byggt upp levesätt. Och så var det när vi var ganska ont och vi fick barn en väg och så att det är som. Ja. Så det behöver ju söka sig andra arbeten till och inte ge på ett och se lite hemma till vi kunde vara allihopa eller som det var förr i världen. Inte, utan det ska nog vara, idag ska det vara stora enheter. Gör det ju så. Jag har nog spårat iväg på det här viset. Ja. Hur började du med hur verksamheten? Började med tomaten? Ja, vi odlade tomaten till först till 2003. Då la vi om till gurkor. Så att det var som. Det var bara att de kallade för tomatkräftor som angrepp plantor och ge som ipp och nanna vi tog bort hen till slut. Odeln och nanna. Det fanns i huset hela tiden så tog det död på plantor och tog det så att det var för mycket besvär. Jaha, nu kommer Marlene ett tomat. Nu ska han ha gurkor och tomater. Jo, nej, så att det är som. Vi börjar nog faktiskt med tomaten tog och det är bra den i början. Det var som. Nu har han fel att läsa mycket och förut, nu har han ju grunden kring odling och det, men nu ska jag väl råd till att kunna kemin utan och innan. Jaha. Det ser man ju nog att det var viktigt att det kunde. Så jag hade gjort på en kemiingenjör från Sverige då, som tillverkar gödsel som vi köpte. Jaha. Som hjälpte oss till komma igång. Jaha. Nu kommer grönsaksbyn. Jo, nej, han gör nog här. Jo. Det är ju ett andelsföretag vi säljer åt. Så vi odlar en som ägare i det företaget. Ja. Så eget bolag. Vi väl, men nu är ju minska odlaren idag är väl kring 50 odlare där. Och jag börjar var vi väl nog in. Ja, vad ska vi ha varit? Nej, vi 100, var det 130? 140 så har nog minskat. En hel del. Det är nog vårt att jag gått till större lägenheter eller större hus. Så de köper upp och distribuerar det här producerat? Det går nog till hela landet. Ja. Vi plockar ut den 15 kilos lodotåg och så packar sig på packariet och körs ut. Ja. Hur många kilo tror du hade ihop plockat idag? Ja, den var ska kunna vara nog. Inte 1300 kilo kanske, eller något år det kan det vara. Idag nu tar jag ju faktiskt dåligt, det talar om vi får 66 och det var riktigt mycket med. Ja. Det är nog som för låga priser att det handlar inte om för stora marginaler.
i förra veckan var jag på Prisma var det 2,60 gurkor så då vet jag vad skillnaden är. Så du kan räkna, vi får ett tillskott och det stödet så du kan räkna ungefär vi får in euro då idag. Så du räknar till det. Och jag ska behöva nog vara inne i 21 och 30 ska vi som behöva få ge handen. Alltså jag ska räkna till kostnaden. Han skulle börja som förnyas nu. Jo, vi har trott i förnöjda. Utan att det var, man sliter ju på anläggningen nu bara. Som är byggt på 70-talet och sådär. Så jag behöver börja förnyas förstås. Och hoppas att det håller ihop där. Ja, precis. Om du har 5 år till nu så är jag färdig. Ja, ungefär. Ja, tror ni kan lägga åt? Jag menar hej. Det är nog hårt. Jag menar det var hårt. Jo. Men faren är väl att man döjer? Ja, det var väl nog. Vi knall och fall då. Han dör ju i mitt slut då. Jag tror vi var solis. Ja. Nej. Vi har ju om det villan. Jo, är det. Jo, nej. Fristad här. Men då måste ni nog kanske hanna in. Du har ju mycket blommor i och kring dig så kanske ni får sats på något lite. Nej, jag har ju haft henne i Altasje genom minstone 15 år och jag har blommor och sälja. Jag har haft hemförsäljning. Gårdsförsäljning. Men nu var det sista åren. Vet du vad jag väl nog? Han är aldrig som bryter mat. Jag sa det var sista gången. Nej, och så märks det på kunden och att vi sa för in några, vad ska jag säga, då vi börjar. Så kunde de köpa 5 omplar idag och ge bara 1 och 2. Mm. Så att det är som, nej nog helt enkelt kostnaden. Det köpte idag. Som man satsar upp, som trädgården, satsar upp och köper renar. De har ett som när man köper sig sommarblom. Och då sår det ju själv om de vill så något och så kan de ju så själv särligt och så. Ja. Men hon ser nog intressant med blommor. Och så tyckte jag var intressant att jag får bry sig hem. Ja. Och då man har träffat folk, för annars om jag bryr sig hem så träffar jag ju några folk då. Nej. Nej, men det jag har haft det så är jag som träffar mycket folk. Så du är ganska social? Jag är nog här. Men nog säger. Och bara någon prekoppar på ett bag när de inte ser några folk. Nej, så är det nog. Nej, jag arbetar nog så lite.